Hej allesammans och välkomna till ytterligare en kalenderöppning på Magsens YouTube-kanal. Så här års öppnar ju jag massor utav adventskalendrar. Och det börjar närma sig slutet hörni, vi närmar oss 100 stycken och det var vad jag planerade att öppna i år. Idag ska vi prata om Molton Browns adventskalender. Och Molton Browns adventskalender är ta med fasen en av de finaste i år. Den är så himla vacker. Den var inte billig, jag höll på att skippa den för att jag bara, nej nu börjar fan pengarna ta slut. Men jag kunde inte låta bli. Molton Browns adventskalender var supertrevlig förra året, men den är som sagt ganska dyr. Jag passade på att köpa den här när Åhléns ändå hade en jättestor goodiebag på köpet när man handlade över en viss summa. Och jag tänkte bara, fuck it, let's do it. Så jag köpte den, jag hoppas att ni taggade på lite Molton Brown adventskalender 2021. Jag öppnade den förra året och den var riktigt, riktigt trevlig förra året. Och jag hoppas att den är lika trevlig i år, den är ännu finare i år. Den var fin också förra året, men jag älskar ju det här gröna. Och nu när jag tittar på mitt stora berg av adventskalendrar som står i hörnet där borta öppnade, så tror jag inte vi har fått så många gröna. Det brukar vara lite varierande, men jag tycker det är i alla fall jättefint. Det är en väldigt julig kalender med det här guldiga och gröna tycker jag. Men låt oss hoppa in i den här. Jag kommer lämna en reklamlänk till den här precis som vanligt. Den här kliar lite. Precis som vanligt nedanför videon om det är så att du är sugen på att handla den. Nu hoppar vi in i dagens adventskalendervideo. Och det är i lucka nummer 1. Den är här. Oh, de köper de här julkulegrejerna. Det har de gjort tidigare också. Det här är alltså en julkula med duschgel. Och det här är deras pine och patchouli. Nu ska vi se här. Det luktar jättegott, superfräscht. Men det här är ju lite... Det här är ju jättegulligt och jättefint. Wow, vad fin. Men inte så smidig. Hade vi haft en julgran i år, det ska vi inte ha, för att vi ska ju åka utomlands under delen av december. Då, vi har ingen plats för det ändå, men om vi hade haft en julgran då hade jag kunnat tänka mig att hänga upp de här. För att jag antar att vi kommer få fler av de här, men den här är jättefin. Pine och patchouli är en väldigt fräsch doft tycker jag. Vi rullar vidare, jag behöver inte tjata om dofter för mycket för ni vet att jag inte kan beskriva det. I nästa så har vi en parfym. Och det är deras Jubilant, det är också pine och patchouli. Luktar väldigt, väldigt likt duschgelen. Fräsch. Mycket pine. Ja, nej jag vet inte hur jag ska beskriva den mer än fräsch. Den är väldigt härlig. Ganska liten storlek. Inte jätte. Och det är också en eau de toilette. Så det är alltså en utspädd parfym. Det är 7,5 ml. Helt ok. Det är ganska standard för kalendrar måste jag säga när det kommer till parfym. Men låt oss hoppas att de kompenserar med stora storlekar på en del saker, för att som sagt det är en ganska dyr kalender här. Det är en av de dyrare, speciellt på ett och samma märke. I nästa lucka så är det... Håll er själv ut brevbäraren igen, ni som vet, ni vet. Men kunde de här inte ha kommit i samma lucka? Det här känns lite snålt. Lite snålt. Vi lämnar det där. Jättefin! Verkligen! Men snålt. I fyran så har vi första duschgelen i vanlig storlek och det här är deras, fy, det här är den värsta doften. Det här är orange och bergamott, vad gillar jag inte? Apelsindoft. Och vad jag gillar inte mer, bergamott. Fast, jag har insett att många av mina favoritparfymer har bergamott i sig så jag måste nog börja ta tillbaka det. Och säga att det nog inte är alltid bergamott utan det beror på komponenten. Och i den här så är det apelsinen, jag älskar citrusdofter men inte apelsin. Nej. We ain't even talking about that. Men det här är en jättebra storlek tycker jag. Oj nej, jag måste bara fortsätta och sätta dem åt fel håll. Fem har vi här nere längst ner, där har vi en, roligt. Det är en body lotion i den första doften som heter Jubilant Pine och Patchouli. Den tycker jag luktar jättegott, så det var ju kul. Wow, den här kommer jag behålla, jädlan så gott. Fräsch, inte blommig men den luktar grönt, förstår ni vad jag menar? Den luktar växter men inte blomma på något sätt. Super, super fräsch. Gud vad det finns något här som stör mig, det sitter något i det här ögat tror jag. Men helt fantastisk, helt ok storlek, inte 100 ml är det. Ingen överdriven så, men jag menar, cute, oh my god. That is so cute. Lucka nummer 6, där har vi en till doft, inte orange och bergamot, snälla.
Heavenly Ginger Lily. Åh! Den här luktar jättegott. Där har ni mig såld, den här luktar jättegott. Jag kan inte beskriva. Jag ska ta ut lite mer och se om jag får någon inspiration. Åh! Mm, nej, jag vet inte. Luktar skitgott. Mm! I love it. Inte jättesöt. Blommig men inte tung. Mm, oj vad gott den här luktar. Hoppas vi får mer i den då. Oj, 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 oj. Sju. En till doft. Det var ganska mycket doft förra året för att jag sparade dem allihopa. Och har använt dem allihopa. Det här är Fiery Pink Pepper. Den här gillar jag i hela serien förutom doften. Den är jag inte så big fan av. För att jag tycker att den är lite för tung för mig. Så jag får lite, inte migrän eller så här tung huvudvärk. Men den smyger sig på lite huvudvärken. Men det är Pink Pepper i alla fall. Jag är övertygad om att vi kommer få något mer ifrån Pink Pepper-serien. För den är väldigt, väldigt populär. Så lite sådär. Som sagt, det är ett dyrt märke. Jag är medveten om det, men jag är lite orolig hittills. Vi har en olja tror jag, yes! Rhubarb och Rose, yes! Det här är deras Rhubarb och Rose Vibrant Body Oil. Och den här luktar jättegott. Mm, verkligen rabarber. Super rabarbigt och lite ros. Bara lite sprinklat ros. Jättetrevlig, älskar kroppsoljor. Använder dem flera gånger i veckan. Absolut a keeper, älskar. Nio år är dags för va? Mm. Oh, ett ljus. Det här ljuset fick vi förra året. Jag brände det faktiskt bara här om veckan. Det här är också rhubarb och rose. Och den här kommer jag behålla. Mm, jag brukar behålla alla ljus och nästan alla parfymer. För att jag tycker att det krävs lite mer, vad ska man säga, selektivt. Den här luktar jättegott. Storleken är precis som förra året. Och som sagt, jag brände klart den här från förra året. Den brände vi bara i, det var nog under september var det. Så det är nog en liten stund sedan, men jag älskade den. Skulle definitivt kunna tänka mig en full storlek. Så om Molten Brown tittar på det här. Hook me up. Hook a girl up. Jättegott. Den gillar jag verkligen. Det är en av mina favoritserier. Jag har en till doft ifrån i lucka nummer 10. Och där är det Recharge Black Pepper. Den här gillar inte jag heller. Den här är, och det är, jag gillar ju söta, lätt blommiga, vaniljiga dofter. Och det här är verkligen ingen av det. Den här är väldigt pepprig och väldigt kryddig. Och det är inte min grej. Det har ni hört om ni har hört mig försöka beskriva dofter hela sommaren. Inte säga, hela hösten, ja sommaren också i och för sig. Jag har dock en kompis som älskar den här. Och då menar jag älskar, det är hennes favoritparfym. Eller skulle jag kalla henne kompis? Jo, men du är min kompis. För du tittar kanske på den här för jag vet att du gillar Molton Brown. Men vi är bekanta kan man säga. Nu fortsätter vi lucka 11. Där har vi en till bath shower gel och det är Coastal Cypress och Sea Fennel. Den här gillar Fredrik. Det här är en väldigt, väldigt, vad ska man säga då? Den är fräsch och kryddig på samma sätt, kan man beskriva det så. Det är en väldigt fräsch doft, men den är ganska stickig. Men den doftar liksom som att du har varit i skogen. Ja, den doftar som att du har varit i skogen. Ja, jag gillar den här jättemycket på Fredrik, inte på mig själv. Jag skulle dock inte kalla den maskulin om man ska jämföra den med någon. Eller liksom dra den till någon hårdgräns. Det är en väldigt unisexig doft. Den är bara inte för mig. Som gillar typiskt sådana dofter som 14-åringar gillar. Du vet, Britney Spears liksom. Sen har vi Pink Pepper handtvål tror jag. Är det så? Fiery Pink Pepper Liquid Handwash. Måste dofta hur handwashen luktar då. Alltså den luktar fräsch, den här hade jag kunnat ha som handtvål, absolut. Även om de här pepperdofterna inte är mina favoriter. Absolut inte. Molton Brown har ju ett extremt sortiment också på dofter. Hur mycket som helst känns det som ibland. Petade jag sönder mitt munsår nu, kanske. Fan. Kul ändå. Ganska rolig mix hittills. Mycket parfym. Allt annat är i OK storlek, inga överdrivna storlekar, men jag, ja, nej, jag ska inte försvara det. Ni får lägga värderingen om ni tycker att det är värt eller inte ändå. Så ska jag lämna min 2 cents i slutet. Coastal Cypress och Sea Fennel, det är parfymen till den blåa. Den kommer jag behålla till Fredrik. Jag vet ju att han gillar den doften. Och de här är allihopa Eau de Toilette. Det kan också vara lite avgörande tycker jag. Om man gillar Eau de Parfum som jag gör. Sen har vi fått badsalt, också lite snålt, Molten Brown, inte, alltså, ja, jo det är snålt, det är också i den, Coastal Oxy, alltså Coastal Cypress Oxy Fennel. Det här är typ ett bad, skulle jag gissa, det är lite snålt. Eller det är inte lite snålt tycker jag tycker att det är ganska snålt.
Måtte de komma med lite lyxigare grejer här nu för att jag ska bli förlåten. Vi har en liten parfym till. Det var mycket parfym också förra året. Och det gillade jag, tror jag, så jag får gilla det i år med. Det här är Mesmerizing Oud Accord och Gold. Åh ja. Här har vi en typ av kryddighet som jag då gillar. Och det här är, det är så svårt att förklara hur jag gillar den här kryddigheten. Jag kanske inte skulle ha den varje dag. Jag skulle gärna ha den tillsammans med en vanildoft. Det finns vanildofter, jag har två stycken som är oud och vanilj. Det är inte den här, men jag skulle gärna ha den här tillsammans med vanilj. Den är väldigt, väldigt stark. Jag tog ett sprut och den är, har fyllt hela rummet här inne. Den är otroligt, det är Eau de Parfum, står här. Undrar om jag kanske ljög att alla andra var toalett. Nej, okej, okay, typ varannan har varit. Varannan har det varit. I'm so super sorry. Mm, luktar supergott. Jag ska se vilka jag har sprutat med så att jag behåller dem. Si, fennel ska Fredrik ha. Och sen är det en till. Den där med pine ska jag ha kvar också. Ginger lilyn luktar ju så gott. Men jag undrar om inte jag har den. Ginger lilyn. Kanske. Jag behöver inte sitta här och visa för er vad jag ska. Jo, ni kanske bryr er vad jag vill ha kvar i och för sig. Men pine och ginger lily som jag tror att jag redan har. Men jag ska kolla. De ska jag behålla. Nu fortsätter vi. Förlåt. Detour. 16. Där har vi body lotion. Där har vi orange och bergamot body lotion. Den här tänker jag inte ens öppna. Det är den värsta doften, säger jag, och öppnar den. Åh fy fan. Åh fy fan. Åh fy fan. Nej, jag går vidare. Sen har vi en till handtvål. Jag tror inte att... Åh ja! Det är rhubarb och rose. Jag tror inte att det var så jättemycket handtvål förra året, va? Åh, den här ska jag ställa i mitt badrum. ASAP. Fy fan vad den här luktar gott. Rhubarb och rose alltså. Wow. I love you. That's the best. Super good. Love that. Love that. 18. Där har vi handkrämen. Den här är också. Det här är i Pink Pepper-serien. Men handkrämen har jag kvar. Den har jag haft. Och den är jättetrevlig. Jag gillar den jättemycket som handkräm. Det är ju väldigt varierande tycker jag. Och jag tror att det handlar om hur starka saker är. Jag tycker generellt att... jag tycker olika mycket om dem beroende på vad det är för typ av produkt. En del tycker jag liksom är okej, och en del tycker jag är avskyvärda. En del dofter kan jag inte ha alls, en del dofter älskar jag i alla ranger. Det är väldigt olika, men den här har jag haft och den var ett jättetrevligt som handkräm. Så jag vet inte om de är lite mindre parfymerade. För allt det här doftar väldigt mycket, så om man inte gillar väldigt mycket doft så kommer det inte vara någonting för dig. Den här fick vi också förra året. Och jag hade sparat den, men jag kom aldrig till den. Det här är eye gelen ifrån Molton Brown. Fullstorlek, jag kanske testar att spara den i år igen och se om jag kommer till den. Men jag kom aldrig till den förra året, utan jag gav bort den till slut. Men det här är alltså en cooling under eye gel. Alltså superkul i fullstorlek. Men jag har som sagt inte testat den, fast jag skulle. Sorry. 20, här har vi Flora Luminaire i handcreamen. Jag måste ta bort plumberingen för att jag måste veta hur den här doftar. Ooh. Whoop, det kom ut en liten klutt. Ska se här. Oh. Mm. Luktar jättegott. Den heter ju Flora någonting någonting, så jag antar där det står på baksidan så står det London via Tahiti. Och det kan jag verkligen. Mm, luktar jätte tropiskt i mina ögon liksom. För Tahiti är ju väldigt tropiskt för mig liksom. Mm-mm. Eller så här exotiskt. Really nice. Jag kommer bara behålla en handkräm i så fall. Och då blir det definitivt den. 21 ljus. Och nej, det är bara en instruktionsbok. Åh, jag måste vända på det ändå. The Candle Collection. Jag vill inte ha en instruktionsbok. Det här är Mesmerizing Oud Accord och Gold. Åh, den här kommer jag inte få tända när Fredrik är hemma. Han kommer få dödsont i huvudet. I love it. Åh, de här ihop kanske. Mm. Jag tycker att något sött passar så bra ihop med Oud. Jag vet inte om man säger Oud, men jag gör det. Sen har vi en bath oil i Oud Accord och Gold. Som man häller lite i badet då. Oh. Gud, de här måste jag ha kvar. Jag älskar ju att bada. Jag vill bara ha ett badkar. Badolja i alla fall. Bra mixar grejer ändå. 23. Det här i 23 så är det Vitamin Lip Saver. Jag älskade den här förra året. Jag behöll den. Använde den jättemycket. Sen slarvade jag bort den. Som jag gör med hälften av mina läppprodukter. Jag vet inte ens hur jag lyckats. Jättetrevlig. Också fullstorlek. Like. Och så i sista luckan så är det 24. Åh.
Och så avslutar de med en sån här tråkig jävla kula. Kunde vi inte fått något roligare. Det här är with, Vintage with Elderflower. Supergod. Den här älskar jag också. Det här har faktiskt varit en av de dofterna som jag har köpt flest gånger i fullstorlek. Typ jag har haft den här i hand, handtvål här inne flera gånger. Jättefin. Alltså, jag tycker att det här är en fin kalender. Jag tycker att det här är en väldigt fin kalender. Utseendemässigt så är den helt fenomenal jävla fin kalender. Men jag tycker att den är lite dyr för innehållet. Även om den kompenserar med lite större produkter. Handkrämna är säkerligen full size. Lipsiven, eye gelen. Så är det liksom inte riktigt tillräckligt för mig. Jag tycker att för att det här ska bli, och det visste jag innan jag köpte den, för att jag antog att ett sånt här typ av märke brukar inte ändra sig så jättemycket från år till år, utan de kör sin grej tills det inte går längre. Och det är inte någonting negativt, jag tycker att det här är en jättetrevlig kalender om man är jätteintresserad utav Molton Brown eller vet att man gillar väldigt mycket utav de här dofterna. Jag har helt klart några favoritgrejer, de här Pine och Rhubarb Rose och Ginger Lily doften. Så himla roligt. Så att ni får avgöra själv. Nu fick jag ett mail. Jag har inte stängt av annonserna. Notiserna. Men jag tyckte att det här var en jättetrevlig kalender. Men inte, eller nej, jag tyckte att det var en trevlig kalender. Inte en jättetrevlig kalender. Så ni får avgöra själva om ni tycker att det är värt det. Men jag tycker om Molton Brown väldigt mycket som ett märke. Så jag skulle kunna tänka mig att dyka in i märket lite mer. Tack för att ni tittade idag. Ha det så bra. Hej då.